Hur tjänar man pengar på aktier? En jättebra fråga. Och jag ska gå igenom de två sätten som finns för att tjäna pengar på aktier. Och det är nämligen värdeökningar och utdelningar. Men det är heller inte antingen eller. Utan man kan absolut tjäna pengar både på värdeökningar och utdelningar. Kanske till och med det vanligaste. Men vi börjar i alla fall med värdeökningar. Hur ser det ut? Det här är väl kanske det enklaste sättet och det man tänker på när man tänker tjäna pengar på aktier. Du har en aktiekurs, du köper den billigt, du säljer den dyrare, du gör en vinst. Och ja, så enkelt kan det vara. Men vad är det som driver den här aktiekursen upp? Som gjort att du kan sälja till ett dyrare pris till någon annan än vad du köpte en gång i tiden? Det handlar till stor del om att man tror att vinsten kommer att öka i framtiden. Det kan också vara att när det är väldigt hett på börsen och värderingarna generellt ökar, ja, men då trycks alla värderingar upp. Man vill betala mer pengar för vinsten i framtiden. Och det kan också vara att man tror att den här vinsten i framtiden kommer att leda till mer utdelningar som gör att man gillar den här aktien mer. Och Utdelningar, det är ju vårt andra sätt att tjäna pengar på börsen. Säg att vi har en fabrik. Det är ett företag som äger den här fabriken. Företaget handlas på börsen. De tillverkar leksaker. Och Under året så har de tillverkat massa leksaker som de har sålt och så har de gjort en liten vinst på det här. Och under året har de gjort en miljon kronor i vinst. Det här är pengar de kan till exempel återinvestera. De har nämligen hört talas om att det finns en robot i fabriken som de skulle kunna investera i. Den här roboten skulle kunna göra att de tillverkar mer leksaker och öka sin vinst. Så att, nej, i år så vill de ta vinsten och köpa den här roboten. Året efter, kanske tack vare just den här roboten, blir ju vinsten högre. Nu är det 2 miljoner kronor i vinst. Men den här gången så vet inte det här företaget vad de ska göra med vinsten när det kommer till verksamheten. Det finns inget annat de vill investera i. Då väljer man istället att göra en utdelning. Det här. Och så här funkar det. Eh, säg att det här bolaget har en miljon utstående aktier. En miljon aktier. De har gjort två miljoner kronor i vinst. Det här ska de dela ut. Vi förenklar det här. Det innebär två miljoner kronor på en miljon aktier. Cirka, eller exakt, två kronor per aktie. Varje aktieägare som har en aktie får två kronor. Har man tio aktier får man 20 kronor. Har man eh, tusen aktier, ja, då får man 2000 kronor. Ni fattar, ju fler aktier man har, desto mer utdelning får man. Och nu har du lärt dig hur man kan tjäna pengar på aktier. Det var alltså två sätt. Det var dels värdeökningar och utdelningar. Vill du lära dig mer om börsen, fonder, aktier, allt det där då ska du gå in på nordnet.se. Där finns Nordnet Academy där du kan läsa mer och hitta fler videor. Stort lycka till!